Hej, välkommen tillbaka. Det här är det sista delavsnitt av kapitel 3, 3.4, vektorer och geometri. Vi ska se. Vi ska ge direkt exempel så att vi kan hänga med. Om du vill hänga med, menade jag, sidan 159. Jag ska gå igenom de exempel som finns i boken. Så mamman och pappa drar lille Filip i en pulka. De är dock inte helt överens om vart de ska dra honom. Kraftriktningarna visas i figuren. Bestäm den resulterande kraften till storlek och riktning. Så till exempel den här. Så vi ska räkna den här då, resultanten. Okay? Så det betyder att vi har resultanten är lika med roten ur. Vi har 52. I kvadrat är därmed 32 i kvadrat. Så där roten ur min räknare där, så 52. 52 i kvadrat är därmed 32 i kvadrat. Då får vi 37/28. Och vi tar roten ur av det. Det är ju 61. Så har vi ungefär 61 newton. Så resultanten är ju 61 newton. Men man vill veta också vilken riktning, därför vi pratar om vektorer. Så vilken riktning är det? Så vi kan ta, den här är ju 32. Så har vi tangens, va? Ja. Vi kan använda tangens, v är lika med motsatta 32 genom 52. Så det har vi tangent, arctangent menade jag. Vi ska leta efter v nu då. Så v är ju arctangens 32 genom 52. Så har vi shift tangent, parentes 32 genom 52. Så har vi cirka, så vår v, den här v är ungefär 32, 31,6 där. Så det betyder att Filip rör sig 32 grader från mamman mot pappan då istället. Okej? Vi tittar på det nästa exempel. Beräkna resultanten till krafterna till höger. Ja, vi ska börja med att räkna resultanten här. Vi har redan resultanten då. Så vi kan räkna vad är den här. Vi kan kalla den för f av 1x då. Och den här är fi menade jag. Och den här f av 1x. Okej? Så räknar man det så har vi, om vi räknar, den här är ju 15. Så är det motsatta, så har vi sinus 50 är lika med motsatta f1y genom 15. Så f1y är ju 15 sinus 50. Detsamma med f1x, den här då, detsamma där. Så det är närliggande så har vi cosinus istället. Är lika med f1x genom 15. Så har vi f1x är ju 15 cosinus 50 grader. Då har vi denne. Så för att räkna för resultanten för x då. Ah, vi har inte gjort det än. Vi letar efter det andra först. Här, den här nu. Vi kallar den för f2y och det här för f2x.
x. Detsamma som vi har gjort innan, så har vi det här är 21, så har vi motsatta, så har vi sinus 40 är lika med f2y genom 21. Så f2y är 21 sinus 40 grader. Jag glömmer hela tiden de graderna. Okej, och då tittar vi på f2x nu då. Det är närliggande. Så har vi cosinus 40 grader är lika med f2x genom 21. Så har vi f2x är lika med 21 cosinus 40 grader. Det betyder att om vi skulle räkna resultanten av x nu då, då adderar vi de två krafterna. Så har vi x 15 cosinus 50 grader, adderar med 21 cosinus 40 grader. Så, och då, vad får vi då? Har vi 15 cosinus 50, adderar med 21 cosinus 40. Så får vi 25,7 newton då, därför det handlar om newton. Så R av x är 25,7 newton. Ska vi titta på R av y. Det vi gör likadant där, så får vi 15 sinus 50 grader och därmed 21 sinus 40 grader. Så har vi 15 sinus 50 grader och därmed 21 sinus 40 grader. Då får vi 24,9. Vi pratar om i. Just det. De är motsatta. Så det måste vara. Den går hit. Och den går upp där. Så det måste vara motsatta. Så om vi tittar på minus istället. Där. Så. Så om vi tittar på minus där. Så har vi negativ 2 newton. Negativ 2 newton. Så för att räkna den nu. Så om vi skulle lägga den i. Jag ska hämta en koordinatsystem. Vänta lite. Ett koordinatsystem här. Om jag skulle lägga in den. Så har jag 25,7 till min. Den här. Den här har jag. 25,7 newton och jag har negativ 2 här. Det är inte om det här är 1, 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20. Och exakt precis ända dit. Okej. Det är min 25,7 newton. Och sen jag har negativ 2 här. Negativ 2 newton här. Så det betyder att min resultant för dessa två är den. Det blir bättre om ni gör det själva. Så det här är min resultat. Okay. Så hur får jag veta det? Det är genom att resultat av det. Genom att ta det avståndet för den. Så har vi 25,7 upphöjt till 2. Och därmed negativ 2 upphöjt till 2. Så om vi räknar den så får vi
ruten ur. 25,7 foi till 2. Addera med 4. Så får vi 25,7. 25,7777 där, ungefär 26 newton. Så den här är 26 newton. Vill man veta den här då, så får man ett vektor, en annan penna. Så tar man tangens. Vad blir det? Motsatta, så har vi negativ 2. Genom 25,7. Eller vi pratar om avståndet nu, längden, så det finns ingen negativ. Okay, så vi har 2 dividerat med tangent V då. Och så V är lika med arctan 2 genom 25,7. Så får vi V är lika med. Då har vi tangens, arctan 2 dividerat med 25,7. Det är ju 4,44, eller 4,4 grader. Okej. Om man tänker att den här är öst, och det här som är syd, så lite man kan säga syd är det. Så man kan säga mot öst då. Närmare öst än syd i alla fall. 4, vad heter det? 4,4 grader sydöst heter det ju. Okej, det var mycket att göra egentligen. Men inte så mycket i exempel, de har gett er mycket, mycket enklare i uppgifterna. Så, och då är vi klara med 3,4 vektorer och geometri. Och då är vi också klara med hela kapitel 4 då. Aj, det står matte 1b där, men egentligen den här är matte 1c. Jag vet inte varför. Då har du, efter att du har gjort 3401 till 3409, så gör du sammanfattning, titta om vad krävs, vad behöver du gå igenom tillbaka en gång till. Sen gör du test för att testa om du har kommit ihåg någonting. 166 till 167, och sen finns det också i blandade uppgifter i sidan 168 till 171. Och sen vi ses till kapitel 4. Och kapitel 4 handlar om samband och förändring heter det. Så går vi igenom lite procent och sådana. Okay, förändringsfaktor. Vi ses då. Ha det så bra. Hej då.